Här sitter särskolans elever och väntar på bussen. Men så var det inte innan. Då åkte de alltid taxi till skolan. Ett av särskolans mål är att göra eleverna mer självständiga. Så nu får de som vill och klarar det åka buss till skolan på egen hand. Och det har betytt mycket för dem. Det är roligt. Då träffar man klasskompisarna. Mm. Känner man sig liksom vuxen när man klarar av? Lagom. Mellan. Mm. Alltså jag tänker att det handlar ju egentligen, som vi jobbar med alla eleverna, det här att göra dem så självständiga som möjligt. Och liksom de som eleverna som vi visste hade den möjligheten och den förmågan, då tänkte vi att det ska de ju absolut göra. Och en del elever har vi busstränat med innan för att vi skulle säga att de fixade och att de visste hur de skulle bete sig och så. Och pedagogerna ser en tydlig positiv utveckling hos eleverna. Nej, men vi kan ju säga att en del elever som vissa då som vågar ta sig lite mer utanför, att man ser ju på dem att de mognar och att de känner sig stolta över att de klarar det och så absolut, vissa bara fördelarna med det. En av de som har vågat åka utanför Landskrona är Elia. Ibland kör jag, ibland åker jag tåg med det. Alltså jag har ju åkt till Lund och sen har jag åkt till Helsingborg, Malmö och så. Jag gillar ju att åka så här med Skånetrafiken och så. I ungefär ett år har barnen nu fått åka buss och även föräldrarna verkar nöjda. Men hur kommer det sig att man inte har tänkt på det här tidigare? Ja, det är en bra fråga. Jag vet faktiskt inte innan. Eller för att det kändes mer som att när man skulle börja på särskolan så var det mer att det liksom var en typ lite självklarhet att man skulle få skolskjuts till skolan också. Det var precis som att ja, man ville göra det tryggt på något vis. Men samtidigt så, ja, alltså självständighet är det som gäller ju. Ja.